Hej och välkomna tillbaka till Hemsökt. Idag ser jag ut som en häxa för att jag gjorde den här tutorialen till TikTok precis före. Vill man se hur jag gjorde så kommer jag lägga upp den onsdag. Så dagen efter den här videon. Men idag ska vi reagera på hemsökta TikToks. Och idag har jag valt ut både paranormala och riktiga med stalkers och mördare som försöker bryta sig in. Eller ja, jag vet inte om de är mördare, men jag misstänker att de är det med tanke på hur de beter sig. Så vi ska reagera på dem tillsammans. Ta något att dricka, ta lite snacks, så sätter vi igång. Så det här är alltså en mamma och en son som kommer hem. Så det är så. Ta lite tid på sig att stänga dörren där. Och så ser man hur den här obehagliga jäveln dyker upp och försöker öppna dörren. Alltså minen också. Men stick då! Men även att han står kvar där. Det är där man tar ut hagelbössan. Bettan. Absolut inte. Också typ så här. Mycket så här bra att de stänger dörren, men de borde typ gjort det snabbare. Men man tänker väl inte att man är förföljd. Men ja, tur att de var relativt snabba. Scaretober, Day 31. This is Mr. Fitz the ventriloquist. In World War II, Mr. Fitz was used to entertain the prisoners of war and bring joy in times of sorrow. The owner and creator of Mr. Fitz was an American soldier who was unfortunately killed in action, and Mr. Fitz was returned to the soldier's family. However, the ventriloquist doll creeped the family out so badly they ended up selling him to a collector. The collector eventually sold it as he kept hearing Mr. Fitz talk and move positions in the night. And the newest owner had to put it in the garage as he reported hearing laughing coming from the doll, and its glass case open almost every morning. So he set up a camera to find out what was happening at night, and this is what he caught. Absolut inte. Nej, men så stänger han ögonen igen. Nej. Nej. Det där är ju topp 10 vidrigaste sakerna jag har sett. Alltså det såg ut som den är gjord så här av papper och typ vad är det man gör. Jag gjorde såna där. Jag hade också en sån där handdocka som jag gjorde när jag gick i skolan. Men min var söt. Det var en drake. Okej. Det där var ju bara mardrömsbränsle. Också att den skulle typ så här ge stöd till soldater. Man bara ja. Kanske mindre effektivt skulle jag personligen säga. Nästa video. You have to hear this. Imaginary friends might not be so imaginary. A 15-year-old girl named Madison said that when she was 3, she had an imaginary friend named Kellum. Her mom, Kelly, didn't think much of it, but gradually, Kellum started to feel less and less imaginary. Madison said that Kellum was a tall man in his 40s that was always wearing work clothes. One day, Kelly caught Madison singing an old song called Daisy Bell, and when she asked her where she learned it from, Madison said that Kellum had taught it to her. Madison's mom, Kelly, still wasn't spooked though, but things started to get creepier and creepier. Madison said that at first, her imaginary friend Kellum was very nice, but as time passed, he wasn't so nice anymore. She said that he would start to yell at her, tap on her windows, and keep her up all night. He would always want to talk and play and would just never let her go to sleep. She became very afraid of Kellum, and she told her mom that his face just doesn't look the same anymore. She said that he started to look sick and his face got skinnier and his eyes became sunken in. All of this was very scary to her, but one night things escalated to a whole new level. Madison said that one night Kellum was being very aggressive, and he walked up to her and grabbed her by the wrist. She screamed for her mom, and Kelly came and picked up her daughter. The windows in Madison's room were blowing like there was
was a big gust of wind, but to Kelly's surprise, the windows were closed. Kelly eventually contacted her father, who was a pastor. He anointed the house with crosses of oil, and Kellum never came back. But the story doesn't end there. Later on, Kelly did a property search and found out that the house adjacent to theirs was bought in 1941 by a man named Callum Beasley. Jag var bra, en tidigare ägare bara, nej men nu ska jag plåga det här barnet. För jag har inget bättre att göra. Har ni haft låtsasvänner? Jag har inte haft någon låtsasvän. Och jag är glad för det. Än idag. Hellre ensam. Ensam är stark. Two kids are playing in the living room before falling asleep. Jag tycker fortfarande det är skitkonstigt med de här hemmafilmövervakningskamerorna. Fast det är själv som kollar på det, skulle jag tycka det är skitkonstigt. Something pulls one off the sofa. Hej då. Hej då, Kalle. Kalle bara hej då. Kommer han inte vakna ens? Det där är typ vad som händer folk som går i sömnen när de vaknar någon annanstans. Man bara, det där var vad som hände egentligen. Det där var ju otryggande. Otryggande, är det ett ord? Obetryggande. Försäljare, säkert. Mobilabonnemang. Finns säkert en jättelogisk förklaring till det där. In 1981, a murder on Halloween morning happened inside a Manhattan home. To make things even spookier, the exact murder had been predicted by an infamous serial killer. David Berkowitz was a serial killer also known as the Son of Sam. He was incarcerated in the Attica Correctional Facility in upstate New York's Supermax prison when he predicted a murder. Written off as just a made-up story, nobody listened to Berkowitz until his exact prediction played out in real life. On the early morning of Halloween in 1981, while staying in their Manhattan home, 39-year-old Ronald Sisman and 20-year-old Elizabeth Platzman were beaten and shot to death. According to Reader's Digest, Berkowitz had described a cult carrying out this massacre, and even described the exact apartment layout to a T. It is unclear if Berkowitz's prediction was merely a coincidence, and to this day the murder still remains unsolved. Okej. Det där brukar jag tänka på, apropå att det är typ Halloween nu, eller det närmar sig den andra Halloween-helgen. Men alltså, det känns som att jag kan inte riktigt säga det jag tänkte säga, men alltså folk borde... Det är konstigt att det inte händer mer saker under Halloween med tanke på att alla är utklädda. Jag tänker inte inspirera någon till framtida mord, men just att folk är utklädda och det är så mycket fake blod. Alltså jag vet inte, det känns bara som att man... Det är en bra tid att vara en seriemördare. Gud, nu måste jag sluta prata. Okej, här är någon skum snubbe som kommer fram till dörrklockan igen. Försöker öppna dörren. Nej men gud, vilken jumpscare. Varför knackar han på säkerhetskameran för? Så vinkar han hej då. Men det var ju trevligt. Han ville säkert bara... Med tanke på att det är Halloween-vecka så har jag min spökmugg. Precis som att jag inte dricker ur min spökmugg alla dagar. Men... Jag hade lite kaffe för det här. This was fairly recent and has not been seen by many. The user who posted this video said, "I have never been so afraid in my life, I am shaking."
Here is the footage. Okej, en till snubbe som smyger omkring. Tittar in. Nej, men går upp med en ficklampa. Nej, men där skulle jag skulle ju kanske lämna min kropp. Också personen som She later said, I have called the police and they are patrolling and I live alone. I'm so scared to go to sleep tonight. The man was never caught. Nej, jag skulle nog aldrig mer sova efter det här. Jag skulle köpa en bazooka. Bygga en vallgrav runt huset. Alltså det ska jag göra någon gång. Jag ska ha ett slott på en kulle. Väldigt avskilt från människor. Sen ska jag bygga en vallgrav med tama krokodiler som bara lyder mig. Om någon är oinbjuden så kommer de äta honom, henne, dem. Och jag förstår inte riktigt hur jag skulle kunna hamna i trubbel för det med lagen. För att det är ju krokodiler. Jag kan bara säga att det är normala krokodiler. Och de lyssnar inte på mig heller. Det var inte jag som bad dem äta de här människorna. Absolut inte. Krokodiler äter människor. Vattentät plan, förutom att jag berättade det för er. The 15-year-old daughter named Ania Robinson had fallen asleep on the living room couch while watching TV. Everything was normal until an unknown hooded man enters the home and he peers around the corner of the living room and he begins watching Ania sleep. Nej, men alltså det här är ju en mardröm. Bazooka. Här önskar man ju liksom att man hade en tamkrokodil. Alltså så obehagliga människor det finns. Usch. Usch. Blä. Strange creature caught on security camera. Först ser det ut som en flytande plastpåse. Men hundarna reagerar väldigt mycket på den. Vad är det där för något? Det ser ut som en grillad kyckling. Jaha, pratar vi om den där borta? Jag tror vi pratar om kycklingen. Det ser ut verkligen som en grillad kyckling från Ica som bara flöt genom luften. What happened to him was so scary and unexplainable that he later went back to the gym and asked if he could see the security footage, and this is what the cameras caught. Some of the gym equipment begins to move on its own. Okay, det är snubbe som är på gymmet. Lights begin to flicker in the doorway near him. Just knock-on, TVO. The man does not realize any of this and continues on with his stretches, until a medicine ball is seen moving completely on its own right next to him. He gets spooked by this and begins packing up his stuff to leave. As he is quickly walking out, he is seemingly grabbed by an unseen force and pulled by his leg. He struggles to fight off whatever has a hold of him until he eventually breaks free and is seen sprinting full speed out of the gym, leaving his bag and his belongings. Ay, Dios mío, ¿qué le pasó? Mamá, miren. No, Dios, no, no es normal. Alltså det här är typ det sista stället man tänker ska vara hemsökt. Gymmet. No, hay que ir a... Man är inte säker någonstans. Har du det? Det var typ en satsanställd som försökte värva till medlemskap så att han skulle byta gym. Lätt. Osynlig, sats, anställd. Helt enkel, logisk förklaring. De brukar göra mycket för att vara medlemmar där. Varför inte? This is one of the creepiest mine tunnels. Jag förstår inte riktigt varför man är i gruvor. Just because of Jag har sett för många filmer om it sånt is and all här. these chains hanging down from the overhead. Också med en massa and there's a kedjor i shaft down the taket. tunnel. And taking a look around here back at the entrance, which is there a little bit further in, and looking down the tunnel here. Kedjorna bara gungar fram och tillbaka. De svänggungarna.
I don't know why that one chain is swinging back there. Don't know if you can see that in the video or not. Anledning 55 till varför man inte undersöker nedstängda gruvschakt. Ännu en doorbell camera. Och här har någon på sig en mask. Det ser ut som typ Iron Man. Nej. B-versionen av Iron Man. Iron Man från Wish. Okej, det var bara där. Han gick typ och kollade. Ja, okej. Men det känns väldigt suspekt att man tar på sig en mask. Det känns inte som att man har jättebra intentioner om man har en mask på sig. Just saying. Klockan är 2:05, förmodligen på natten. Den tiden tycker man inte om. Det är någon som ylar. Baby. Baby, come on, see. Baby, baby. Baby? Babe. See one. Come here, baby. Come on, see. What's that? Jaha, någon flickvän. Ursäkta? Hon bara flyger runt där ute. Det är nog också en satsanställd. Okej. Ja, där har vi konsekvenserna av att dricka för mycket Nocco. Here's some of the scariest things that have been caught on camera. Part 5. On the evening of July 21st, 2021, a doorbell camera at a Los Angeles home captured one of the most disturbing scenes I've ever seen. At around 8 p.m., the young woman at the house was preparing dinner while waiting for her husband to return home from work. It was a very hot day, so she decided to open the window and let the evening breeze in. This caught the attention of a man on the sidewalk, and as he looked at the young woman, he decided to try and get a little closer. I just rang your doorbell, because I have a couple questions for you. Han ser ut som en satsanställd. Are you positive? Are you sure? Blandat med en pirat. I just have a couple questions for you. He continuously repeats the same sentences as he rings the doorbell and knocks on the door, claiming to only have a few questions. The woman never responded to the man and claims she'd never seen him until that point. As he's walking away, her husband comes on the doorbell speaker asking who he is, and that's when he reveals his true intentions. Are you sure? Who are you? Hey, I just had a couple questions. I just wanted to ask you about the baby show. I want to rape her and kill her because I have a knife and a gun. And I'm going to knock on her door again. Thankfully, none of his fantasies played out as he walked away for good. Soon after, he was arrested a few blocks away, and when asked for his name, he claimed to be the Holy Spirit. It was later found that his real name was Christopher Sums, and a background check found that he had an impressive job history and was actually a normal person not too long ago. What caused this rapid change in appearance and personality is unknown, but the footage captured that night will continue to haunt the internet. Ja, men jag skulle lätt låtit han använda min kniv, inte för att jag har en pistol, men alltså absolut. Varför inte? Han verkar som en jättesnäll gubbe. I went right to the absolute center of the skate park, thinking that he wasn't going to follow me in, and he continued to follow. Hey, do you mind if I sit with you guys? This guy's literally been following me in circles for like 40 minutes, and I've been recording it. Yeah, and he's literally just standing behind me, and I don't know his issue. Yeah, that's cool. Why don't you just pull up the safe? But even when Jamie sits down, the stalker doesn't go away. In the video, you can see he's either holding something or he's got fists in his pockets because his hands are in there and he's trying to pull his fists out but having kind of a hard time. This is terrifying. Men alltså att han inte går. People
maybe we would not have seen her again. The man lingers for a few minutes, but as more and more skaters turn to watch him, he finally leaves. You can see him start to walk away, and then one of the girls who was skateboarding there tried to approach him, but he continued to walk away. Jag älskar att en av tjejerna börjar gå mot honom och bara I'm gonna beat you with this skateboard. Jätteobehagligt, men en bra grej att veta. Gå till främlingar. Filma personen, gå till främlingar. Också superkonstigt att han bara står kvar där. Säger ingenting, bara står där va? Jelly bean. Det där är ju typ jag. Det där är ju någonting jag ska börja göra på folk som har sådana där kameror. Okej, en skummis utanför dörren igen. Nej men öppna inte dörren. Who are you? Good. You need to leave. How far? Out there. What's the staircase? What? What's the stairs here? Come on, where are you going? What's the stairs? Goodbye, you. Och så försöker öppna dörren också. Varför står han kvar? Som att de kommer ångra sig och bara, nej men kom in på kaffe. Du bara smällde till våran dörr och kom in oinbjuden. Men kaffe, absolut. Every single morning, these are on the floor. Every single morning. Kokböcker på so I'm gonna golvet. look at my computer and see if I catch anything tonight. Okej, så hon ställer upp en kamera. But we're gonna find out. Okej, det här är 11 på kvällen. Nu är klockan 1:15. Okej. Skrattet. Förlåt, men det här med att den väntade 1 timme och 45 minuter innan den faktiskt hade ner dem på golvet. Först klockan 1:15, då välte den dem. Och sen väntade den där så här 1 timme och 45 minuter och bara hon var okej. Tålmodigt spöken då, det måste vi ge den. Scary stalkers caught on camera. In this scary video uploaded by 12 News in 2019, a boy is walking calmly to his front door after a day at school. As the boy heads to the entrance, a suspicious red truck can be seen across the street, seemingly waiting for the boy to enter the house. In fact, as soon as the boy walks in, the truck parks right in front of the house. A man then gets out of the van and hurriedly walks towards the front door, trying to open it without a second thought. After several attempts, the man notices the doorbell security camera and decides to drive quickly away. Han bara, ups, kom fel, sorry. Alltså det är ändå bra att ha sådana där kameror. Jag menar inte att jag är emot dem. Jag tycker bara att det är alltid obehagliga saker på dem. Men ja, han blev i alla fall rädd av att han blev filmad medan vissa andra bara står och glor in i kameran. Som att de inte fattar att de blir filmade. Jätteobehagligt. Moment seen in this video as a suspect accesses the lobby. Seconds later, the woman knew he was around the corner and she quickly tried to open her apartment lock. Nej, paniken där. Och så kommer han upp. Samma sekund. He came right after her, determined to get inside. Det var verkligen en sekund. I came inside. And then right away I just screamed, somebody's following me. Like he was literally 1 second from coming outside. As she watches this video, she knows she was very lucky. Alltså, också att hon behöver stå och låsa upp dörren när hon vet att hon blir jagad. Alltså, herregud. Och det här har jag hört skräckhistorier i den här videon. Det är någon skriker jättemycket inuti ett hotell.
Okej, det ska inte vara, det är ingen incheckande här. Men John går in. John's gonna enter the room real quick just to check, make sure, see what's going on. Och där ser man alltså ett typ spöke gå ut därifrån. Okay, Amy, John wants you to call the police right now if you don't mind. He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down. And he says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there. Man, that's scary. I'm officially freaked out now. Ja, det skulle jag också vara. Jag har jobbat på ett hemsökt hotell, men det var inte så där illa. Det där var verkligen så här. Men det där har jag hört om förr, att han går in där och det är ingen där, men allt är upp och ner. En till doorbell camera. Creepy man stalks model. Okej. Och verkligen och kollar in genom alla fönster. Det här ger mig Joe från You-feeling. Han har till och med kepsen. Jag kanske kollar på den serien lite för mycket. Stick. Killer clown chases car. Ja, men dröm. Det här känns ju som en mardröm. Och så börjar den gå mot bilen. Och så backar bilen antar jag. Och så börjar den springa. Det är nu man kör över den. Ja, vad bra. De hade exakt samma tanke som jag. Man bara, vad ska du göra? Jag kör över dig. Och din clownmask. Ronald McDonald. Det kommer vara en cheeseburgare kvar på marken när jag kramar dig. The owner of the store claims to have witnessed over 50 different events since taking charge of the business. One of these terrifying incidents includes a rocking horse moving on its own on a shelf until it ultimately falls off, but absolutely no one was in the store. The store owner even tried to debunk this haunting by going back and trying to rock the horse in a similar motion. However, he was unsuccessful. Other strange events have included framed pictures falling off the walls and moving on their own, as well as a glass cabinet exploding for no apparent reason. Books and figurines have also been spotted moving on their own, and the store owner actually did an interview, and in this interview he said, "They do say that the mill owner who worked on the old mill in the 1800s died here. He apparently hanged himself in the 1860s. This being said, could he possibly be responsible for all the hauntings and the poltergeist activity?" Alltså, det här är typ anledningen till varför jag har svårt att köpa begagnade saker, alltså så här begagnade möbler, för man vet aldrig vad de får för sig när jag ska sova. Det känns olycksbådande. Real CCTV footage from a hospital in India catches something truly terrifying and unexplainable. Okej, det är utanför ett sjukhus. Och vi har en rullstol som är ute på äventyr. För det är någonting så roligt med rullstolar som drar iväg av sig själv. Skulle jag tycka att det var roligt om jag var där? Nej. Tycker jag det är roligt nu? Ja. Okej. Hej då. Åkte den nu på gräsmattan eller? Nej. Den dog. Vad gör en rullstol mer eller mindre på ett sjukhus? Ni har fler. Låt den leva sitt bästa liv. Och där har vi kollat på alla läskiga TikToks idag. Vilken tycker ni var läskigast? Jag tycker den där masken som skulle trösta soldaterna var extremt obehaglig. Skulle inte tröstat mig alls. Skulle ge ett ganska motsatt effekt på mig personligen. Ja. Om ni gillar de här videorna, säg gärna till så gör jag fler. Men jag vill tacka för att ni har kollat idag. Vi ses redan på torsdag för storytime. Hejdå!
Missing someone. Is as normal. Missing someone. Missing someone.